cyklar så om sol och varma bryggor av vatten mot gråbrun granit. God kväll bästa tittare. Vi fortsätter vår serie med presentation av Lansmo kommun och här har vi ikväll med oss miljövårdssekreterare Ralf Vistbacka. Ralf, miljövårdssekreterare och nämnden som du har, vilka är de viktigaste uppgifterna som ni arbetar med? No, vi har fem sådana huvudområden som vi håller på med. Det är övervakande av det här avfallshanteringen och sen är det luftvård och vattenvård plus naturvård och sen en hel del sådana informationsverksamhet. Om du skulle kort gå in på de här olika områdena, vad innebär det, vad gör man och vad följer man med där? Nå, om vi ska vi börja med den här avfallshanteringen så är det vår uppgift att övervaka att den här avfallshanteringen sköts i kommunen. Så att vi ska övervaka att folk är det här anslutna till den här ordnade avfallstransporten, att det här insamlande av problemavfall sköts. Och sen finns det de här avfallshanteringsplanerna som firmorna, som vi har gjort upp tillsammans med de här firmorna, och de ska vi då övervaka och se att de gör det enligt de här besluten. Mm. Det praktiska arbete av de här många så utför ju tekniska, så det är med den här övervakningssidan som ni håller på med. Ja. Och det där, givetvis så är det vår uppgift också att peka på olika möjligheter att göra den mer ändamålsenlig, den här avfallshanteringen. Så att vi har ju haft en sån här liten kampanj för kompostering. Vi har tillverkat de här kompostorerna till självkostnadspris i samarbete med tekniska nämnden. Och det här delar ut dem, eller sålt dem till kommuninvånare. Och så har vi följt upp också det här, hur den här komposteringen har lyckats. Och jag gjorde en sån här snabb enkät här i våras. Och de flesta var hemskt nöjda med den här komposteringen. Och det här tänker fortsätta. Är det svårt med den här komposteringen? Inte det är svårt, det är bara det att man ska syssla med det kontinuerligt. Det är inte någonting som man gör en gång i månaden, utan det är nog en sån här... Varje dag? Varje eller varannan dag. I princip fyller man på den en eller två gånger i veckan, och då kan man göra de här normala skötselåtgärderna för komposten, alltså att man rör om i den och fyller på täckmaterial. Vad är det man komposterar? Det är då sådana nedbrytbara ämnen? Ja, det är matrester, kaffesump, våta hushållspapper och sådant. Så att de utgör ju hälften av den här avfallsmängden, och det innebär ju i sin tur att då kan man skicka mindre material till Ekorosk, och då får man ju mindre sådana avfallshanteringskostnader också. Hur länge tar det innan det är nedbrutet det här, så att man kan sprida ut det på gräsmattan eller vad man gör med det? Den nedbryts nog på en par tre månader, så att det är i sådant skick att det inte är attraktivt för det här, till exempel råttor och möss. Sen efter det så ska man nog efterkompostera det en lika lång tid och också det här späda ut, eftersom det är ganska kraftig näring i det här komposten. Just det där, hur mycket kompost kommer det från ett hushåll på ett år ungefär? Har du någon uppfattning om det? Nej, det är så svårt att säga. Det beror lite på hur stort hushåll det är också. Ja, men... Men att det här, vi är ju fyra personer och det kommer ett 10 liters ämbare på 5 dagar ungefär, så att i den storleksordningen. Ja, mycket intressant. Finns det att köpa de här kompostorerna ännu eller? Vi har inte från kommunens sida möjlighet nu just att bygga det här. Eventuellt blir det bättre efter jul. Men
vi förmedlar kompostorer från sådana som tillverkar dem här inne i den, så att om man är intresserad så är det bara att ta kontakt. Mm. Det här är en isolerad sån här året om kompostor, en sån här roterande kompostor. Här är sån här 5 cm styrox element som håller den varm. Och det här man fyller då på en avdelning i taget med hushållsavfall och sen lite blandmaterial som sågspån eller kuttaspån för att hålla den torr och hålla den så luftig som möjligt. Sedan då det här första avdelningen är full så börjar man fylla på den här andra och den värme som finns i den här avdelningen så håller ju den andra avdelningen varm också i början. Och om allt går som det skall så då den här andra avdelningen är full så är den här första då färdigkomposterad så att man kan ta ut det och den här efterkomposterade och börja fylla på igen från den här första avdelningen. Det ska ta en par tre månader för ett sådant hushåll på 4 personer att fylla en sån här avdelning. Och ser att det rökar här ur den här öppningen så betyder att den här processen är bra igång. Det är klart, blir det riktigt kallt så kan det ju hända att den saktar i den här processen. Men det brukar ordna sig sen fram emot våren igen. Det här då kommer den igång på allvar det här, tack vare den här utomhusvärmen. Är det mycket problem med den avfallshanteringen eller fungerar den som den ska? Tidigare så var det problem med att folk slängde skräp och sånt utanför avkällningsplatsen. Och det här, men att det har nog minskat i. Och den här problemavfallshanteringen på avkällningsplatserna har också varit svår eftersom de inte bevakade. Och det har hänt att folk har varit och skjutit sönder ackumulatorerna och spilt ut den här oljan. Men att det blir ju bättre nu då den här återanvändningscentralen kommer igång där vid Gammelhagen. Mm. Just då, det är intressant som är på gång. Som följande nämner den här vattenvården. Det är ju någonting som för Larsmos del är mycket viktigt. Hur ser det ut i vattnena kring Larsmo idag? Och vad är det liksom ni gör åt de här sakerna? Ja, om vi skulle börja med det här havsområdet så ska man säga det här att den här belastningen som kommer dit så kommer i stort sett från det här Larsmosjön och sen från Vissaforest. Och det här Vissaforest har ju lagat det här nya reningsverket 86 och det medförde att de här syreförbrukande ämnena, att de här utsläppen av dem blev betydligt mindre. Och också att de här rent giftiga ämnena minskar med ungefär hälften. Så att där ser man redan en sån här klar förbättring i fråga om det här syrehalterna vintertid. Och det medför igen att till exempel siken kan leka närmare stranden. Och sägs ha återkommit bland annat till Åderskatan som den här lekplatsen har kommit i bruk på nytt. Men det som är följande problem där så är de här närsaltsutsläppen som kommer från vissa först. Det kommer mycket fosfor och kväve och det här. Det kommer att det här kommer nya gränsvärden för dig, det här vattendomstolens kommande beslut. Men att det är troligtvis avvikade inte så mycket från dagens läge.
och det här att det är nog en sak som är så där rent träningstekniskt svår att åtgärda. Sen har vi då den här Larsmosjön som faktiskt belastar havsområden med det här närsalter i större grad än vad vissa forest gör. Det kommer en hel del fosfor och kväve ut genom de här slussluckorna. Och där igen så kommer den största delen från de här åarna. Speciellt Purmoå och Kronobyå så har stora fosforhalter i förhållande till ånstorlek. Och det här där skulle det vara aktuellt att försöka göra sådana vattenvårdsåtgärder längs de här åarna. Men det är då någonting som ska ske på länsnivå eller landsnivå eller? Ja, det är någonting som borde dirigeras av det här vatten- och miljödistriktet eller deras efterträdare, de här miljöcentralerna. Mm. Vi har haft en sån här informell diskussionsgrupp som det här har diskuterat just de här möjligheterna. Där har varit folk från vatten- och miljödistriktet och kommunerna och det här vissa forest. Mm. Och den som vi har planerat lite att se på så är det här Kåvjoki och ta reda på varifrån de här närsalt och framförallt de här metallutsläppena kommer. Och efter det så kan man då fundera på vad som kan göras. Mm, och använder som något pilotprojekt då för de här andra? Ja, i princip, ja. Mm. Om man ser på det var havsidan och Larsmosjön, hur ser det ut där idag? Hur mår Larsmosjön? Jämfört med tidigare och vartåt är det på väg? Det har varit väldigt mycket skriverier och mycket känslor kring det där på senare tid. Ja, om man skulle granska den här surheten så det har läget har blivit förstås mycket bättre jämfört med början på 70-talet då det var fiskdöd i så gott som hela sjön. Och det var ju i samband med de här skogsdikningarna utav de här sura alunjordarna i bland annat Kronoby och SCA. Det kan man säga att det inte helt bra, för att till exempel 91 så var det farligt nära fiskdöd i samband med ett sånt här häftigt sommarregn. Att då sjönk de här pH-värdena till närmare 5, så att det här kan säga att det, man är lite ovanför den här kritiska gränsen istället för lite under som man var tidigare. Mm. Och det här samma år så var det ju fiskdöd också i övre loppet av Purmoå, så att det som ni gör alltså med det här vattenvården, att ni utför mätningar med jämna mellanrum då, eller har ni permanenta stationer där ni mäter? Nå, miljövårdsnämnden så har liksom inte kapacitet att göra några mätningar i större skala, utan det sköts om utav de här förorenarna själva. Alltså vissa forest bekostar ju de här vattenkvalitetsundersökningarna i havet och delvis i Larsmosjön. Och sen övriga provtagningar sköts av vatten- och miljödistrikten. Mm. Det som vi gör så är att vi håller på att undersöka de här små sjöarna och bäckarna i Larsmo. Mm. Bland annat för att utreda deras andel i belastningen på Larsmosjön. Och i övrigt vilket det här tillståndet är i dem. Mm. Vi har till exempel den här Molnviken här nära som är försurad med ett pH som har varit under 5 i flera år nu. Mm. Men att i övrigt så är det här vattenkvaliteten rätt god i det här. Mm. Sjöarna.
Hur är det med de här närsalterna i Lansmosjön? No, situationen har nog inte blivit bättre i alla fall med åren. I SEO så har man lyckats förhindra en ökning av närsaltshalten, men att inte direkt i de här övriga åarna. Så att vi hade här sommaren 92 så var det en rätt stor algblomning vid Hästeskatan. Och så har vi också hittat algblomningar vid Sandviken i Eugma. Och det här, det är någonting som alla villaägare skulle gärna kunna rapportera direkt till miljövårdsmyndigheterna om man ser något sånt här, för att en del av de algstammarna kan vara giftiga också för människor och djur, så att man slipper direkt och ta prover på dem. Vad kan man göra åt dem ifall man hittar några giftiga? Och man ska nog helst undvika det att fara och simma dit, få dem i sig. Och det här, om inte man får tag på någon så det här, så ska man kunna ta ett prov i en flaska. Det håller sig i alla fall några dagar så att man kan sen det här konservera dem och studera dem. Men vad jag menar var att om man konstaterar algblomning och alger, giftiga alger, finns det någonting man kan göra för att få bort dem, eller är det någonting man får leva med? Ja, men om det en gång har blivit det här algblomning så nog inte kan man göra något direkt åt det, att det varar den tid som det varar och så försvinner de. Är det beroende av de här salterna? Det? Ja, när det blir så gynnsamt mycket löst fosfor till exempel, så tar algerna hand om det och växer till, och det är som en algblomning sen. Hur känner man igen en algblomning, som om grön eller blå eller gul sörja på vattenytan eller? Ja, precis. Det här... Vilken av färgerna var det? En sörja. Ja, en sörja. Det beror på det här, kan vara så här blågröna, och då är det här blågröna alger, och så här mer grönaktiga så är det gröna alger. Det är de två grupperna i princip som är aktuella. Just. Ja, Moldviken, ja. Finns det något liv där? No, troligtvis så finns där inte några fiskar i alla fall. Att det här, pH-värdena kan vara ner till 4,3 och det leder nog till fiskdöd. Bättre tål ju de här låga pH-värden om det inte finns någon metaller som aluminium och järn i vattnet, men att det är oftast fallet här i Österbotten att det finns mycket metaller. De är i och för sig också det här nästan giftigare än det här surheten. Däremot finns det säkert vatteninsekter och sådana här mera tåliga livsformer. Så du nämnde luftvård. På vilket sätt följer ni med den här luften vi andas? Det här... Vi är det här med eller har varit med och gjort två sådana basutredningar om den här luftens kvalitet. Den ena i anslutning då till Visaforest handlar om det här södra Larsmo, Jakobstad och Pedersöre. Där det kontrollerades vilka halterna av svaveldioxid och det här olika luktande svavelföreningar är på olika håll runt de här fabrikerna. Och samtidigt så kontrollerades också hur den kikskogen var, hur stor utgläsning av de här tallarna som förekommer. Och sen till själva övervakningen då så kommer det att passeras en sån här mätstation för kontinuerlig mätning av de här främst luktande svavelföreningar. Då någonstans troligen vid Rises skola eller vid det här Furuholmens barndaghem, att det är en sån här diskussionssak ännu. Plus att det kommer att finnas en rörlig station i olika delar av Jakobstad. Men med den här så kan man då det här
följa med att de här utsläppen kommer, eller att om de hålls under de här gränsvärdena som den här fabriken har. Och det här, och samtidigt så kan man följa med då så här konkret vad de här luftvårdsåtgärderna i fabriken har för effekt på de här utsläppen och deras spridning. Och det här, sen har vi också varit med i en motsvarande utredning i fråga om de här utsläppen från Garleby. Och det här, där är det ju mera fråga om olika sorters metaller, alltså kadmium och kvicksilver, järn, som kommer från de här fabrikerna på Yxpila. No, det är ju säkert, med den här luftvården, det är ju inte enbart förstås de här fabrikerna. Hur mycket den där belastningen kommer från, ska jag säga, privat konsumtion, bilism, de här förhållandena, hur ser det ut? Ja, no, det är klart, om man ser till det, de här kväveutsläppen, så kommer till stor del från trafiken det här. Mm. Och hur stor den andelen är av de här totala kvävenedfallet, så det har jag inte några siffror på, men att nu är det liksom så nationellt en väldigt betydande kvävekälla. Men det är ju de här industrierna man märker av med dofterna. Hur farliga är de här dofterna? Är det som man, är det farliga eller är det någonting annat? No, det har ju gjorts det här några undersökningar i sydöstra Finland det här. Inte kan man nog säga att det kanske så helt entydigt har visat att det är som direkt medicinskt farligt, men att det minskar ju ganska märkbart på den här trevnaden och det här. Att det här, och det i sin tur så kan ju faktiskt medföra att man faktiskt börjar må sämre också. Ja. Hur är det om man ser på det så här stort nu, utvecklingen under de här, den här senare tiden, jag menar då några år. Hur har det varit, vartåt är vi på väg, bättre, sämre? Ja, no, så här lokalt som åtminstone den här svaveldioxidutsläppen vid Jakobstad och Kokkola, så de har nog minskat väldigt kraftigt. I Kokkola är man nere kanske en 10% av vad det var som väst. Det här, men att, och samma också de här metallutsläppen har det här minskat där i Kokkola-takten. De kommer i och för sig, så kommer de inte till Larsmo, utan de far ju med vindarna mera mot nordost in mot landet. Men att sen har vi det här kvävenedfallet som kommer från andra länder också, som verkar försurande. Och det här totala svavelnedfallet, så är nog fortfarande över den här kritiska gränsen för vad marken tål. Så det som skulle vara väldigt bra att veta skulle vara det här att veta hur den här surheten i olika markskikt, för att det påverkar direkt det här trädernas tillstånd också. Men att den undersökningen har nog inte gjorts här i Österbotten i alla fall. I södra Sverige har man ju gjort det, och där var det ganska alarmerande värden man hittade. Så det är lite oklart det där ännu om hur det ser ut, och kanske svårare att påverka det här från lokalt håll. Ja, man måste ju göra det man kan förstås. Okej, du hade som följande punkt här, nämnde vi då det här naturskydd och landskapsvård och rekreationssidan. Det är någonting som man i Larsmo upplever som väldigt viktigt. På vilket sätt följer ni med det här? Ja, då vi följer nog med, vad man kan säga, det här tillståndet i skärgården, så har vi följt med genom att det här inventera den här fågelfaunan.
på de viktigaste fågelkärrorna. Och det här meningen är att följa upp det med det här jämna mellanrum och se vilken utvecklingen är och se vad man eventuellt kan göra så här kommunalt också, till exempel i fråga om landstingsförbud eller eller sånt här. Det är en sak som vi har gjort startade där, så är det att vi har i samarbete med det här Larsmobys samfälligheter försökt få igång ett sådant här förbete på några av de här fågelkärrorna. Mm-hmm. Och det har då den fördelen att de kan hållas som fågelkärr, det vill säga att om de växer fast så försvinner fåglarna och de ödeläggs. Och sen också så på sådana här betade holmar så kan man till och med få tillbaka av de här verkligt sällsynta vadarna som den här sydliga kärrsnäppan som är utrotningshotad. Det finns kanske 10-30 par i hela Vasalen utan den. Ja, det är det där man ofta diskuterar. Vad finns det för, ska jag säga, inte onormala men lite mer sällsynta och rara arter av fåglar och djur här? Eller finns det något som är speciellt just förekommande bara i Larsmo? No. Om vi fortsätter med de fågelkärrorna så på dem så finns det nog kanske inte någon sån här riktigt nationellt sällsynt art. Det finns bland annat dvärgmåskolonier på flera holmar. Och så har vi ett ganska bra bestånd av svärta. Och några par av de här skräntärna och sedan labb finns det. Som är lite mera speciella. Längre ut? Ja, ytterskärgården. Men om man går lite högre upp på land så finns det i de här strandskogarna så finns det en sån här också utrotningshotad art som den här mindre hackspetten. Den har vi också inventerat här i en par års tid. Och det här, jag skulle säga att den där stammen är kring 15 par. Och det är någonting som är ganska speciellt. Det är en sån här typisk art för sån här landhöjningskuster med flacka stränder. Där blir de här lövskogsbältena. Så att om du far in i landet till stort sett vilken kommun som helst så är de glada om de har ett par helst i en kommun som är större än Larsmo. Det här och sen har vi ju en stark stam utav flygekorre i det här på Eugmoholmen. Den finns saknas i kärgården och på Larsmohuvudön eftersom den inte så gärna går på marken. Så att den har tydligen aldrig spritt sig till den här Larsmohuvudön. Det finns observationer faktiskt nog från kärgården, från tidigare, från det här Söderhamnskärmen, att där finns inte kvar den här skogen någon mer och det här inte heller några flygekorrar. Är det någon speciell typ av skog? Det är sällan skog överhuvudtaget. Bäst trivs den där, det är sån här blandskog som är av olika åldrar. Och där det finns kvar sådana hålträd, alltså äldre lövträd, aspar och gamla björkar. Som någon annan? I asparna så lagar ju hackspettarna helst sina bohåligheter. Och i äldre björkar så blir det de här små håligheterna där de här gamla kvistarna faller bort. Så att det är de två sätt som håligheter uppkommer på. Och det här, vi har gjort en sån här inventering i samarbete med Jakobstad. Och vi har hittat 120-130 förekomstplatser. Och det är nog i klass med det här Esbo, som man anser att det är liksom Finlands bästa flygekorreområde.
Ja, det är intressant. Ja. Det måste kanske tilläggas då att sådana här undersökningar har inte gjorts på så många håll ännu heller. Men att som jämförelse så kan man nog säga att det här forststyrelsen har inventerat de här tallmoarna i det här Suomens selkaområdet. Och där hittar man en förekomst som är kanske översatt till Larsmö-förhållanden en 10-20%. Relativt mycket i alla fall. Ja, beroende just på att här finns mycket stränder. Ja. Att det här bästa biotopen är ju där barrskogen gränsar till de här strandlövskogarna. Eftersom de äter det här blad och knoppar från lövträd. Just så, var det något som vi hade ännu här obehandlat? Du talar om informationsverksamhet. Förstås om alla de här sakerna. Det tar förstås en hel del tid. Och hur känns det ute i världen? Börjar man tala mer och mer om miljö och miljövård. Är det likadant till Lansmo också? Finns det ett nyvaknat intresse eller vad ska man kalla det? Eller har det alltid funnits här? Ja, nu tror jag att man har åtminstone varit medveten om till exempel vattenvårdens betydelse. Och det här nu har man ju varit det här säkert intresserad av naturen på grund av den här kärgården som finns här. Men att ska man säga att vår uppgift kanske är att det här bredda och fördjupa den här kunskapen. Försöka få in lite såna ekologiska aspekter också på det. Ja, är vi på väg mot en miljömässigt bättre eller sämre framtid i Lasmo? På kort sikt. På lång sikt vet vi inte, men på kort sikt. Ja. Det är svårt att göra någon sån spådomar, men att det här åtminstone vad beträffar det här vatten och vattenkvalitet och luftkvalitet så borde man ha chanser till förbättringar. Men att i och för sig den här avfallshanteringen så tror jag att det här förbättras också hela tiden. Men att om man nu ser till det här sen naturskyddet och det här bevarande av sådana speciella naturtyper som hör ihop med den här kusten så hänger i sin tur ganska mycket samman med hur man lyckas förverkliga den här strandgeneralplanen och de här skyddsområdena som är inritade i den. Hur viktigt är det här bevarande av de här olika naturtyperna? Varför är det för att visa åt eftervärlden eller är det för att man verkligen behöver dem? Ja, de här skyddsområdena så det behövs nog för att bevara. För att det här bevara prov på en orörd kärgårdsnatur för eftervärlden och samtidigt så är det ju hemvistet för en massa sällsynta och speciella arter som inte klarar sig på andra ställen. Vi har ju utav de här fågelskärerna så ingår nästan alla i skyddsområdena och för sådana arter som vill bo i gamla skogar så är Euran ett omistligt ställe. Och givetvis så kan man tänka sig att det skulle kunna användas till någon sorts naturturism.
i privat eller kommunal satsning, men att det nog skulle man kunna säga att för naturens skull som de skyddas de här. Och på tal om bevarande av den här skärgårdsnaturen och landskapsbilden, så finns det ju förutom de här stora åtgärderna också sådana mindre åtgärder som berör var och en. Och här tänker jag nu närmast på de här skärgårdsmuddringarna. Utförda på rätt sätt så ska de ju helst inte lämna några märkbara spår i den här landskapsbilden. Och det här rätta sättet så kommer man till, om man kan diskutera på förhand mellan de här muddrarna och samfälligheterna som är det här markägare och sedan miljövårdsnämnden. Det som då är viktigt är att man gör en sån här förhandsanmälning där man beskriver vad man hade tänkt göra och var. Och den här blanketten kan då fås från sekreterarna i samfälligheten, det säger Sven Fagerholm och det här Marianne Sjöstrand, eller så av miljövårdssekreteraren. Okej, jag tackar dig Ralf Wistbacka, miljövårdssekreterare i Lasmo. Vi ska ännu som avslutning ta här en liten presentation av miljövårdsnämnden som också är med i det här arbetet. Miljövårdsnämnden så består av ordförande Sauli Tupeli och vice ordförande är Henry Bäck och ledamoter är Hilding Lindholm och Rolf Lund och Gunborg Östman. Och sedan har vi ännu som kommunstyrelsens representant Lars-Erik Östman.